I denna instruktionsvideo ska vi kolla på hur man kan bygga ett paletteringsprogram. Vi kommer inleda i en dimension, utöka det till två dimensioner och avslutningsvis tre dimensioner. Så vi kommer att palettera i X, Y och Z. Vi kommer såklart att börja på enklast möjliga sätt och göra en palls mönster. Vill man utveckla detta så har man ändå med sig dessa verktygen för att kunna gå vidare. Vi kommer att använda Motosim och denna layouten för att bygga vårt paletteringsprogram. Lite grann är förberett sedan innan. Roboten står på en pedestal. Vi har en conveyor med en produkt på banan in. Våra produkter är i dimensionerna 400 i längd, 200 i bredd och 150 i höjd. Detta passar bra till en pall som är 800 gånger 1200. Därefter så kommer vi att behöva duplicera så att vi får pallar här på. Det gör vi med hjälp av model scripts lite senare. Det som är viktigt att tänka på när man paletterar, det är att man skapar lite lämpliga referenser runt om i anläggningen. Exempelvis så kommer jag vilja ha en given flockposition. Det kommer jag spara som en positionsvariabel. Jag kommer vilja sätta ut ett user frame på pallen. Det gör det också enklare när vi ska toucha upp det ute i verkligheten. Och jag kommer lägga in referenspunkter som jag läser in en status ifrån. Vi börjar med att sätta ut ett user frame på pallen. Vi börjar med att köra roboten någonstans till pallen så har vi en rätt orientering på det. För att det ska bli enklare att se så döljer jag verktyget. Och jag använder mig av pendanten för att skapa ett user frame. Vi kan ta user frame nummer 25. Som vi har lärt oss i tidigare instruktionsvideo så sätter vi ut ett user frame genom att sätta en origoposition. Därefter en x-riktningsposition, kallas för xx. Och den sätter vi så långt bort vi kan. Och avslutningsvis planet xy. Så, då har vi fått ut ett user frame, user coordinate för pallen. Toppen, vi skapar ett nytt jobb. Vi får heta palletizing och vi skriver en kommentar som är en dimension, två dimensioner, tre dimensioner. Och vi skapar det jobbet. Inledningsvis kommer vi vilja gå och hämta lådan som är här vid. Och nu visar vi verktyget igen så kommer det vara tydligt var vi ska hämta den. Förberett i bakgrunden har vi också satt samma typ av låda i verktyget. Den har vi där vid. Så med den på plats så kan vi lätt orientera in den. Och se var vi har vår plockposition. Det blir bra. Denna positionen vill jag spara undan så jag tar en positionsvariabel och vi kan hoppa en bit framåt. Vi tar nummer 50. Vi sätter den i robotkoordinat. Modify Enter. Och vi döper den positionen till Pick Pose. Där har vi den informationen. Men jag vill också ha en, för programmets skull, en referensposition över pallen. Då kan vi hela tiden läsa in
referenspositioner när vi ska börja palettera. Så vi kör ner med roboten mot pallen. Flyttar upp så att lådan står i rätt höjd. Och sen vill jag palettera på detta sättet. Med långsidan vinklad på tvären, så 400 mm blir ju halvvägs in där. Försöker leta upp en bra startposition. Och där tycker jag att vi ligger bra. Vi sparar inte denna som en positionsvariabel, utan i vårt jobb så lägger vi in denna som en referenspunkt. Om ni inte vet hur man lägger in referenspunkten, så trycker man på nollan så kommer ref.1 upp. Den sparar vi in i programmet. En referenspunkt är i pulstal, så när vi plockar ut den här informationen så kommer vi behöva konvertera den. Så nu har vi en referenspunkt på pallen. Det är bra, då kommer vi alltid till den. Men det första vi ska göra i programmet är att gå och hämta. Så vi gör en ny instruktion där vi kör motion och vi tar move L linjär till position 50 med hastighet 250 mm per sekund. Så lägger vi in den i programmet. Och det var vår positionsvariabel som vi sparade sedan tidigare. Vi kör inte direkt dit, utan vi ser till att roboten ligger på behörigt avstånd upp innan vi börjar gå för hämtningen. Så här kan vi lägga in en move J. Vi lägger in den på 50%. Insert enter. Och där har vi egentligen vår startposition. Sen kommer roboten att köra ner till hämtarpositionen. Det gör den linjärt, och vi lägger även in att det ska vara med en position level 0 så att den stannar i positionen. Vi lägger in en liten timer för verktyget att suga vakuum. Och därefter så ska vi köra upp igen då. Vi lyfter lådan lite grann. Och så går vi linjärt uppåt, så vi byter motion type, move L, insert enter. Sen kan det vara på sin plats att vi lägger en via position på det sättet. Så hjälper vi roboten åt rätt håll. Vi kör en joint och så tar vi insert enter. Så det vi har i nuläget. Starta därvid, gå ner och kör bortåt. Om vi vill köra till vår referenspunkt igen, så kan man trycka i synken. Så kör den direkt dit. Vi kan kolla så att vi satte TCP på lämpligt sätt. Här ser vi TCP i via-positionen pekar med x-axeln utåt i bild. Medan den i referenspunkten pekar inåt i bild. Så vi skulle kunna programmera om vår referenspunkt. För att se åt vilket håll den ska göra det, så tar jag fram position panel och kollar på t-axeln. Referenspunkten har stort negativt värde, så vi byter riktning på den. För att programmera om en referenspunkt får vi ta 0 och så modify enter.
Och då ser vi att den går från via positionen ner till referenspunkten och bibehåller till SP-orienteringen. Referenspunkten kommer inte att köras till i programexekvering, utan den ligger egentligen där som en inläsningsposition som vi kan arbeta efter senare. Så det som vi gör som nästa steg, det är att läsa in vår referensposition. Och det gör vi med hjälp av arithmetics. Vi tar get s, get status. Vi vill spara undan detta till en positionsvariabel px. Och vi vill hämta det från en statusvariabel. Och då står det med ett dollartecken px statusvariabel. $px11 är referenspunkt 1. Vi lägger in denna instruktionen. Så när vi kör detta programmet så kan vi läsa in på p-variabel 0 landade det nu. Vi kan flytta den till p-variabel 51 så håller vi oss i samma härad av variabler. Kolla p-variabel 51. Och här fick vi vår referenspunkt. Den kan vi namnge. Refp pall. Men vi gör också så att vi konverterar denna till koordinat istället. Istället för pulstal. Så vi vill skriva över 51 med sig själv och vi ska konvertera den till userframe 25. Då kör vi denna snurran en gång till. Vi kollar i vår positionsvariabel och nu har vi fått den i XYZ för vårt userframe. Perfekt. Och det kommer såklart underlätta för oss framöver när vi lägger in lite kommentarer så kan vi följa programmet enklare framöver. Så jag skriver in lite kommentarer som beskriver vad det är som händer. Och egentligen så kommer vi vilja börja att palettera direkt efter vi har läst in vår referenspunkt. Men vi kommer också vilja att flytta vår palettering, alltså göra en offset på det. Vi börjar med att vi får till så att vi kan lämna på en position och därefter ökar vi upp det. Så som nästa position. Det blir egentligen att vi ska köra till vår slutdestination. Och jag kommer vilja köra till 51. Så vi kör en move L 51. Så lägger vi in den där. Och när vi kör detta programmet nu från början. Så ser det ut så här. Ja, där har vi lyckats lämna en låda. Vi lägger också in en liten timer för när vi ska släppa lådan. Men det är ju inte denna positionen vi ska köra till varje gång. Och vi ska inte bara köra den en gång. Utan nu inför vi en loop som hjälper oss att säga hur många gånger ska vi göra förflyttningen. Och vi börjar med x-riktningen. Så det blir en position, en lämning därvid. 2, 3, 4, 5 och 6. Totalt är det alltså då 5 stycken förflyttningar.
vilket resulterar i 6 stycken positioner. Så vi vill arbeta med en loop som hjälper oss att göra 5 förflyttningar i 6 varv. Så vi går in i InformList, vi väljer Control och där kan vi välja For. Och vi kan arbeta med en i-variabel eller en integer som hjälp med att räkna upp detta. För x-riktningen så arbetar vi med integer nummer 1. Och vi räknar från varv 0 till 5. Alltså första varvet vill vi göra en nollförflyttning. Andra varvet vill vi göra en förflyttning gånger 1. Andra varvet 2 gånger förflyttning och så vidare. Då kommer det underlätta att vi räknar från 0 till 5. Vi lägger in det och det vi får göra därefter det är att vi klistrar in det vi har gjort sedan tidigare för att klistra in här emellan. Så jag tar edit och cut och klistrar in det. Och jag tar även de bitarna som har med när vi hämtar objektet att göra. För det ska vi loopa lika många gånger. Så det vi har nu är en endimensions loop. Vi flyttar oss i en riktning. Däremot har vi inte lagt in några offsetvärden än. Men så som programmet ser ut nu så kör den detta 6 stycken varv. Så det här är första varvet. Andra varvet, tredje varvet och så vidare. Det vi vill göra nu framöver det är egentligen att plocka ut så att vi gör en offset också. Så vi kommer börja att palettera men vi vill också lägga in offsetterna. Så vi lägger in en ny kommentar som heter offset. X. För det är i x-riktningen för userframen eller för pallen som vi börjar. Offset X. Och vi vill egentligen utgå ifrån vår positionsvariabel som vi har, positionsvariabel 51. Och så ska vi lägga in en bestämd förflyttning. Vi vet ju hur stor lådan är. Den är 200 mm bred. Så det är den offsetten vi ska lägga in. Ett sätt att göra detta är att plocka ut ett element. Och det heter element i positionsvariabler. Element 1, 2, 3, 4, 5 och 6 motsvarar x, y, z, rx, ry, rz. Och då kan man göra på detta sättet. Där har vi plockat ut x-positionen för positionsvariabel 51 och sparar vi över den i en double-variabel, nummer 51. Då hänger det ihop. Vi kan också bara lägga det i exempelvis d-variabel 1 för x-riktningen då, eller element 1. Kan också vara lägligt att lägga in en lokal variabel, någonting som bara finns i detta programmet. Så jag går in i jobheader och sen låser jag upp ett par lokala d-variabler. För jag kommer vilja att hantera värdena som jag har i x-riktningen nu. Att addera på en bestämd offset till vår befintliga position baserat på vilket varv i loopen vi är. Detta kommer att klarna när vi ser programmet. Men jag definierar min lokala d-variabel. Lokal d, nummer 1. Och jag vet hur bred lådan är. Den är 200 mm. Så lägger vi till 3 stycken nollor för att kompensera för decimaltecknet.
Där har jag satt min lokala D-variabel till 200 mm. Denna multiplicerar vi med vilket varv i loopen vi är på. Och sen adderar vi lokal D-variabel 1 med vår position i X, alltså LD1 med D1. Då ser vi resultatet ska hamna i D1 och vi tar det ifrån värdet lokal D1. Och sen ska vi sätta tillbaka detta in i positionsvariablen igen, så vi får ta arithmetics och set element. Det ska sättas in i positionsvariabel 51, element nummer 1 som är x-riktning, och vi tar det ifrån d-variabel 1. Där har vi gjort en 200 mm förflyttning och den kommer addera 200 mm per varv. Så vi testar att köra detta. Första varvet så ligger vi i for-loopen på 0, så den multiplicerar 200 mm med 0, alltså ingen förflyttning. Andra varvet multiplicerar vi med 1. Tredje varvet multipliceras med 2. Och så bygger den på detta sättet. Och där har vi gjort en endimensionspalettering på det sättet. Så med ganska enkla medel så kan vi nu också utöka detta till två dimensioner. Det som jag vill göra då är att lägga en yttre loop på detta, en till for loop. Jag tar control och så tar jag for, integer 2, andra dimensionen y-led från 0 till 1 i detta fallet. Eftersom vi har två stycken positioner i y-led. Första blir här vid, andra blir där vid. Och då kan vi klistra in allting som vi gjort sedan tidigare innanför den nya for-loopen. Och det vi behöver göra som skillnad nu är att göra en offset för y-ledet också, så jag kopierar all information vi har här vid. Klistra in där. Uppdatera lite kommentarer. Och nu är det viktigt att vi kommer ihåg att byta så att det blir element nummer 2, att vi sparar undan det i en annan variabel och att vi uppdaterar längden. Lådan är 400 mm och att vi multiplicerar med rätt räknare. Det blir integer nummer 2. Och att vi klistrar in det på rätt element därefter. Vi tar och provkör detta. Något som vi kan ana redan nu det är att roboten tar ju linjära genvägar här. Så en föreposition innan vi lämnar kan vara på sin plats och den skulle vi kunna skapa utifrån vår slutposition i nuläget. Så vi lägger in det som nästa funktion i detta. Så innan vi börjar palettera och vi kör till slutpositionen så plockar vi den positionen som vi ska köra till och kopierar över den till en likadan position med samma värden.
som vi sedan ändrar z-värdet på. Så 52 blir efterföljande. Lägg in den positionen och vi skulle kunna bara göra så här att vi plockar z-värdet, get element, ifrån positionsvariabel 52 som det blir nu då. Det kan vi spara över i en d-variabel lite längre fram, vi tar nummer 10. Och det är element nummer 3 som är z-led. Vi tar värdet som vi fick i d10 och adderar med en given höjd. Vi skulle kunna lägga in att den ska vara ungefär 200 mm upp. För D10. Så vi adderar på 200 mm till D10 och sen sätter vi tillbaka den. Och så lägger vi in den positionen att köra till innan vi kör till vår slutposition som vi har räknat fram. Det betyder att vår viaposition P52 kommer vara i relation till 51 hela tiden. Och när vi pushar detta från början så ser det ut så här nu då. Och där har vi fått en mycket säkrare palettering när vi går linjärt ner sista biten rakt ovanför slutpositionen. Nu har vi gjort två dimensioner, vi har x och vi har y, så steget är inte så långt för oss att lägga in en tredje dimension. Och det gör vi på samma sätt en gång till. In med en ny for loop. Vi tar integer nummer 3. Den startar på 0. Och den ska, vi kan lägga tre lager så det blir slut, när räkna upp till 2. Allt det vi har gjort sedan innan markerar vi. Klipper ut och klistrar in i den yttersta loopen. Så har vi Z, Y, X. Och som vi har gjort sedan innan så behöver vi hantera Z-värdet då. Kopiera det som vi har. Och sen är vi lata och bara ändra på lite ingångsvärden. Höjden är 150 mm. Sätter tillbaka det in på element nummer 3. Vi kan provköra detta. Sen kommer vi att lägga in lite model scripts så att det ser ut som att vi hämtar lådan, ställer den på plats och bygger upp ett pallmönster. Vi kör det från början och då ser det ut så här.
Nu har vi provkört vårt program och den bygger i tre dimensioner. Vi börjar lägga i x-riktningen, sen lägger vi ut den i y-riktningen och avslutningsvis z-riktningen. Det vi gör som nästa steg det är att införa ett par model scripts. Detta finns det instruktionsvideo på tidigare, så kolla gärna på dem. Jag har förberett att vi har en pick-operation som kommer att gömma lådan som står på conveyor. Den kommer att visa lådan som finns i verktyget. Och sen kommer den att visa lådan här på nytt när vi har åkt därifrån. Jag har också skapat en som heter place. Och när vi är nere för att lämna lådan så duplicerar vi. Gör en kopia på det som sitter i verktyget och knyter den till en ny parent som blir pallen. Och ett initieringsprogram som kommer att radera de lådor som vi har ställt på pallen sedan tidigare. Det som vi inte har gjort i nuläget, det är i place så knyter jag min duplicering till en b-variabel. Så jag ska införa i programmet en b-variabel som hjälper oss att skapa våra lådor. Detta är egentligen bara en aktion för simuleringens skull. Så när vi kör på våra model scripts, då behöver vi skriva in kommentarer för dem. Detta är såklart väldigt tacksamt i en simulering. Så ser man ju bättre hur allting beter sig, att den paletterar på rätt plats och så vidare. Det bygger upp det visuellt på ett väldigt bra sätt. Så där, då har vi våra model scripts och de ligger inne i programmet. När vi kör detta nu så kommer den även att palettera visuellt. Så med ganska enkla medel så har vi gjort ett paletteringsjobb i tre dimensioner. Bara med att utgå ifrån en referenspunkt på pallen där vi plockar ut de elementen som vi önskar så kan vi göra ett enkelt mönster på pallen. Detta går såklart att göra mer avancerat framöver där vissa lager ska vara vridna 90 grader och kanske ändra layouten på ett annat sätt. Men detta kan vara en bra grund för att börja sin palettering i alla fall. Tack för att ni har tittat. Lycka till med er palettering.